Det är dags för Sydsvenskans stora mattest på Malmöfestivalen. Ja, vi har tänkt oss testa så många ställen som möjligt. Och tagit hjälp av 10 blivande kockar på Värnhemsskolan. Alltså det märks ju att du är i Malmö, för att, det märks att du är i Malmö för att du har ju så många olika kulturer som blandar sig i maten. Det är ju så mycket mat från alla olika världsdelar och det märks ju verkligen här. Och det tycker jag är jättekul. Så det är ingenting som känns som liksom sticker ut. Det är mer att det är samma saker varje år. Bara att de förnyar recepten och lägger till nya saker och sådär. Så det känns som det är samma saker egentligen. Bara att det är nytt. Liksom. Vad är ditt intryck om du tänker generellt på alla ställen och vatten? Så det, allting är liksom fräscht. Det känns inte som det är så gammalt. Man verkligen har gjort allting nu. Eller ja, gårdagen eller idag. Att det känns som det är fräscht mat. Ja, som alla sallader som jag har fått det på. Smaket har liksom varit krispig, fräsch sallad och inte såhär soggy och gammal. Det som stack ut för mig det var tortellini. För då, jag tror inte jag har sett det här innan. Liksom mer vanlig mat. Det har varit mer såhär älgkebab och texmex och såna här ovanliga grejer. Men tortellini är ändå en så pass vanlig grej som det inte känns som det skulle vara med. Men det var med detta år, så den var jättegod. En alanya, varsågod!